Jag är helt säker på att jag är den eneste som har en äldre häst som går på bete och blir lite stiv. Det blir en förändring i de dagliga rutinerna. De beväger sig mer på en helt annan måte. De ligger inte och vilar lika mycket som de gör på vintern när de går på box. Men där finns det faktiskt ting vi kan göra för att hjälpa dig över den värsta stivheten. Backen här är 22. De två första veckorna på bete så stivnar han upp väldigt. Speciellt i framparten och på sidan. Han det var nästan umyr, eller jag vet egentligen hela hästen. Han var väldigt vansklig att ri och bröva och böja i det hela tatt. Och då kom jag fram till att nu måste vi göra något annat grepp här. Så där började vi med stretching efter vart träningsökt av ben. Och så god bit stretching för att få nacken lite mer med. Det är sådana ting man kan göra för att då belasta vilka hästen. Något extra, men där hjälper vi dig att få tillbaka den där smidigheten som de har. Speciellt frambenen på backen var väldigt stiva. Satsar vi på att han står här när jag gör sån. Så då tog vi oss ett av vart ridökt. Så tog jag stretcha frambenen hans fram. Och när jag började med det här så klart att han inte av att sträcka ut knä, men då går det helt fint. Speciellt den slet han väldigt väl på bete. Och så i tillägg stretchar vi det bak. Så var det bakbenen hans då. Galoppen virkar inte i det hela tatt. Då måste vi sörja för att få det där baklåret med. Då lyfter jag upp benet. Då sörjer jag för att få stretcha den här delen här på han. För att hjälpa han att hålla galoppen. Det är det vi har gjort med benen nu i ett par veckor här. Och så för att få med nacke och hals på han. Så har vi brukt gulrot. För då får vi hästen och snusar efter gulroten. Och stretchar nacken själv. Och så pass långt bak ska de komma. Men när vi började med det här med blacken efter en vecka på bete så blev hodet hans här. Så det säger sig själv att då tänkte han lite hjälp. Så kan man stretcha den ner. Mellan benen. För att få nacken med. Hela övre linjen på han nu. Så kan vi också för att sörja för att ha god mobilitet beväga sig uppe i nacken. Om vi stretchar hodet uppover. Jag hade lite juxt från hans sida, han fick tak i gulroten lite fort. Då måste vi göra det en gång till. Där ja, och näsa upp. Det här är sådana ting som alla kan lära sig. Det är bara att ta ett kurs i stretching så får dere väldigt goda tips i hur man kan vedlikehålla en äldre häst när han går på bete och blir lite stiv.